WebMD är en amerikansk nätpublicist. Man kan, de jobbar inom hälso- och sjukvårdsområdet. Man kan säga att de är lite grann som 1177, fast på någon slags steroider. De har funnits sedan 1996, 1800 anställda, börsnoterade, upptäckte för ungefär ett år sedan att omsättningen planade ut. Annonsintäkter och sponsorsintäkter planade ut. Och då gick man ut på marknaden och sa, kom och köp oss. Och det har nu KKR sagt att man ska göra. 100 bolag har varit med och bjudit, men KKR som är en välrenommerad gammal amerikansk privat investeringsfirma köper dem för 2,8 miljarder dollar, alltså 23-24 miljoner svenska kronor. Och jag använder den här, det är ju inte gigantiskt med internetmått mätt, men det är skitmycket pengar. Och när någon gör en ordentlig process och sen bestämmer sig för att lägga 23 miljarder på bordet och köpa det här bolaget, då får jag lite fokus på det, då blir jag lite nyfiken. Och det leder mig in till att fundera på vad det är som händer med hälso- och sjukvårdsbranschen med våra nätläkare idag. Ni har säkert hört talas om Min Doktor och Kry. Jag har ingenting med dem att göra, men jag älskar Kry. Använder den ofta. Så fort jag blir dålig. Kanske dags att ringa nu och höra hur det står till med rösten. Men det som slår mig när jag använder Kry, det är hur bra det funkar med det här personliga mötet fast att det är en digital kontext. Och vi måste ha klart för oss att det finns inget likhetstecken mellan ett fysiskt möte och ett personligt möte. Lika lite som att ett digitalt möte och ett personligt möte är varandras motsatser. Vi kan vara personliga här. Om jag bara tittar i rätt kamera så kan du möta min blick och vi kan känna att det här är personligt. Och läkaren tar sig tid att prata med mig och så vidare. Han kan också be mig ta bilder så att han kan faktiskt titta mig i halsen och han kan titta på mina utslag och sådär. Han kan använda hälsodata ifrån min egen lilla hälsodevice. Han kan titta på provresultat som jag har varit iväg och tagit hos Vair Labs. Som är en tjänst där jag en gång i kvartalet tar massor med blodprov och kan konstatera till exempel att testosteronet gör sitt till. Jag håller på att tappa håret. Och så. Det i sin tur leder mig in till tankar runt de här sjukhusbyggena som vi har nu där vi bygger om sjukhus för miljarder. Och det är klart att vi kommer fortfarande behöva sjukhus, vi kommer förmodligen att behöva vårdcentraler. Men om du tittar på hur de är konstruerade idag så är det väldigt mycket, det är väldigt mycket väntrum, det är väldigt mycket, vad ska man säga, mötesrum där det, alltså det är ytor som inte direkt handlar om att vårda någon som är så sjuk att de behöver ligga där och vårdas. Och jag tror att nättjänsterna kommer att ställa det här på huvudet lite grann. Jag tror att väldigt mycket av de första mötena, lika väl som de uppföljande mötena efter en vårdinsats på en plats, kommer att kunna ske digitalt. Jag är övertygad om att det kommer att kunna ske digitalt. Och då måste vi börja fundera över vad betyder det här för hur vi bygger våra lokaler? Vad betyder det för hur vi organiserar våra organisationer? Vad betyder det för hur vi lägger upp våra processer? Vilka strukturer behöver vi skapa för att ta de mötena som vi idag tvingas ta fysiskt? Att kunna välja och lägga dem i en digital kontext istället. Och då är vi långt förbi bara hälsoindustrin och sjukvårdsindustrin. Då handlar det ju om dig också. Om du jobbar i skola eller du jobbar som på ett åkeri eller du, vilken industri du än jobbar i där du har en massa mänskliga möten. Hur kommer din verksamhet att behöva planeras om när väldigt många, kanske till och med merparten, kanske till och med nästan alla möten med människor sker i en digital kontext istället för i en fysisk? Vad kan du göra dig av med? Vad behöver du ha kvar? Och vad är ditt egentliga kärnvärde? Klura lite grann på det där. Och testa gärna att använda någon av nätläkartjänsterna nästa gång. För jag tror du kommer att bli överraskad.